Hej och välkommen till den här videon för att lära sig svenska. Idag visar jag dig en enkel och bra metod för att snabbt förbättra din svenska. Denna metod kallas shadowing. Men vad är shadowing? I shadowing lyssnar du på min röst och upprepar orden direkt efter. Försök härma min röst, mitt tempo och mina känslor. Så lär du dig att tala tydligare och förstå bättre. Du kommer märka att du blir säkrare varje gång. Jag rekommenderar att du först lyssnar på berättelsen en gång och försöker förstå orden. Oroa dig inte om du inte förstår allt. Det är en del av övningen. Lyssna sedan en gång till. Pausa efter varje mening och säg efter mig. Så övar du uttal, rytm och betoning. Aktivera också undertexterna på ditt språk om du vill förstå bättre. Och till slut kommer du att bli förvånad över hur mycket du redan förstår och kan säga. Idag berättar jag en liten historia för dig. Den handlar om min första stora resa till Stockholm. Jag var nervös, nyfiken och mycket exalterad. Känner du den känslan? Då börjar vi. Min historia. En resa till Stockholm. Jag bor med min mamma och min lillebror i en liten stad. Vi bor på en lugn gata. Det finns många träd och små hus. Min mamma arbetar på ett sjukhus. Min bror går fortfarande i skolan. Jag jobbar i en bokhandel. Jag gillar mitt jobb mycket, för jag älskar böcker. Jag läser varje dag. Böcker är som vänner för mig. Men ibland vill jag se mer än min lilla stad. Jag vill uppleva en stor stad. Jag vill se Stockholm. Jag vill träffa nya människor. Jag vill lära mig nya saker. Idag är en speciell dag. Idag flyger jag för första gången i mitt liv. Mitt mål är Stockholm. Jag är mycket exalterad. Jag är lite rädd, men också glad. Jag har redan sett många videor om Stockholm. Jag vill äntligen vara där. Jag packar min väska. Jag tar med några t-shirts, ett par jeans, min tröja och min tandborste. Jag tar också med min favoritbok och mina hörlurar. Jag kontrollerar min biljett. Allt är klart. På natten kan jag knappt sova. Jag ligger i sängen och tänker på flyget. Hur känns det att flyga? Är det högljutt? Är det lugnt? Jag vet inte. Jag tittar på klockan. Den är bara 3 på morgonen. Jag vänder mig om. Jag försöker sova, men det går inte. Jag är för spänd. På morgonen går min mamma upp tidigt. Hon gör kaffe och ler. Hon säger, Erik, du kommer att klara det. Jag nickar. Jag är lite nervös, men jag ler. Min bror gäspar och säger, ta med en souvenir. Jag skrattar. Jag dricker en klunk kaffe, tar på mig min jacka och tar min ryggsäck. Jag går till busshållplatsen. Det är fortfarande mörkt ute. Gatorna är våta. Det regnar lätt. Jag hör ljudet av regnet på mitt paraply. Jag andas djupt in. Jag säger till mig själv. Idag är min dag. Bussen kommer. Jag stiger på. I bussen sitter bara några få människor. Några sover, andra lyssnar på musik.
Jag tittar ut genom fönstret. Stadens ljus speglar sig på gatan. Jag ser små hus och fält. Efter en timme kommer jag fram till flygplatsen. Den är stor. Jag har aldrig varit på en flygplats. Jag ser många människor med väskor. Jag hör röster på många språk. Jag känner doften av kaffe och parfym. Det är högljutt och spännande. Jag letar efter disken för mitt flyg. Jag ser en stor skylt. Stockholm, flyg 827. Jag går dit. En kvinna vid disken ler. Hon frågar: God morgon. Vart ska du flyga? Jag säger: till Stockholm. Hon tar mitt ID och min biljett. Hon skriver något i datorn och ger mig mitt boardingkort. Trevlig flygresa, säger hon. Jag tackar henne och går vidare. Jag går till säkerhetskontrollen. Jag lägger min väska på bandet. Jag tar av mitt bälte och tömmer mina fickor. En man säger vänligt: var god och gå genom porten. Jag går igenom. Det piper inte. Jag är lättad. Jag tar mina saker och går vidare. Jag ser flygplanen ute på flygfältet. De är stora och högljudda. Jag stannar en liten stund och tittar. Jag tänker: snart sitter jag också där inne. Jag går till gaten. Jag sätter mig på en stol. Bredvid mig sitter en familj med 2 barn. Barnen skrattar högt. En man pratar i telefon. En kvinna läser en tidning. Jag hör meddelandet. Flyg 827 till Stockholm. Boarding om 10 minuter. Mitt hjärta slår snabbare. Jag ställer mig upp, dricker lite vatten och går mot ingången. Dörren öppnas. Jag går genom tunneln till flygplanet. Jag känner vinden och doften av flygbränsle. Det är en konstig doft. Jag går in och letar efter min plats. Jag sitter vid fönstret. Bredvid mig sitter en äldre kvinna med en röd sjal. Hon ler. Första flygningen, frågar hon. Jag nickar. Ja, säger jag tyst. Hon säger: ingen fara. Det är väldigt enkelt. Du kommer att gilla det. Jag skrattar lite. Flygplanet rullar långsamt iväg. Sedan blir det snabbare och snabbare. Jag trycker mina händer mot armstöden. Jag känner hur flygplanet lyfter. Min mage kittlar. Jag tittar ut genom fönstret. Staden blir mindre och mindre. Molnen är vita och mjuka. Ovanför molnen är himlen ljus och klar. Jag viskar: wow! Det är vackert. Kvinnan bredvid mig läser en bok. Jag lyssnar på musik. Jag tittar länge ut. Jag ser bara vitt. Allt verkar lugnt och stilla. Jag tänker på min mamma och min bror. Jag är stolt. Jag flyger. Jag gör något nytt. Efter en timme hör jag flygvärdinnans röst. Vi landar snart i Stockholm. Jag känner hur flygplanet sakta går ner. Mina öron knakar. Jag dricker en klunk vatten. Jag ser ljus under molnen. Sedan ser jag gator, hus och bilar. Vi landar. Jag andas djupt in. Jag har klarat det. Jag står upp, tar min väska och går genom gången. Jag tackar flygvärdinnan och säger: hej då.
Hon ler och önskar mig en trevlig dag. Jag går genom flygplatsen. Den är enorm. Överallt finns skyltar. Jag följer skylten med texten utgång. Jag ser många människor med skyltar, kameror, blommor. Jag tar min resväska och går ut. Framför flygplatsen står många taxibilar. Jag stiger in igen. Föraren är vänlig. Han säger, vart ska du? Jag säger, till Gamla stan, tack. Han nickar och startar motorn. Jag ser hur staden susar förbi. Många bilar, många ljus. Stockholm är enormt. Jag ser broar, bussar och cyklar. Jag hör musik från en radio. Föraren nynnar med. Jag ler. Jag är i Stockholm. Efter 20 minuter anländer vi. Jag stiger ut. Gamla stan är full av folk. Överallt finns människor. Jag ser Stockholms slott. Det är mycket stort. Jag ser spårvagnar och kaféer. Jag känner doften av mat, kaffe och regn. Jag hör röster, musik och skratt. Jag känner mig levande. Jag går till mitt hotell. En kvinna i receptionen säger, välkommen till Stockholm. Jag säger, tack. Jag visar mitt ID. Hon ger mig mitt rumskort. Jag går in i mitt rum. Det är litet men fint. En säng, ett bord, ett fönster med utsikt över gatan. Jag ställer ner min väska. Jag sätter mig på sängen och andas djupt in. Jag ler. Jag är verkligen här. Jag stannar bara kort i rummet. Jag vill ut. Jag går genom gatorna. Jag ser många butiker, kaféer och människor. Jag hör musik från en gatumusikant. Han spelar gitarr och sjunger. Jag stannar och lyssnar. Jag kastar en mynt i hans hatt. Han ler. Jag går vidare. Jag ser ett litet café och går in. Jag beställer en cappuccino. Servitören säger, kommer snart. Jag sitter vid fönstret och tittar ut. Människor går förbi med paraplyer. En hund skäller. En buss stannar. Jag dricker mitt kaffe och tänker, jag är fri. Jag är ensam, men jag är lycklig. På kvällen går jag till Kaknästornet. Jag köper en biljett och åker upp med hissen. Mina öron knakar igen. Sedan öppnar sig dörren. Jag ser hela staden. Överallt ljus, gator, bilar, broar. Stockholm är vackert på natten. Jag stannar länge där. Jag tar bilder. Jag andas djupt in. Jag tänker, jag har klarat det. Jag har flugit. Jag har rest. Jag har uppfyllt min dröm. Jag stannar en vecka i Stockholm. Jag besöker många platser. Jag går till Stockholms slotten, i Kungsträdgården och på museum. Jag ser konst och historia. Jag äter kanelbulle med kaffe. Jag dricker varm choklad i parken. Jag pratar med folk på kaféet. Ibland förstår jag dem inte bra, men jag frågar. De skrattar vänligt. Jag lär mig nya ord varje dag. En gång frågar någon mig om vägen. Jag förklarar vägen på svenska. Personen säger tack. Jag ler. Jag är stolt. Jag märker att min svenska blir bättre. Jag förstår mer. Jag talar säkrare. Jag har kul.
På sista dagen går jag till Mälaren. Jag sitter på en bänk och ser på vattnet. Båtar åker förbi. Människor promenerar. Solen skiner. Jag hör måsar och musik. Jag tänker på veckan som gått. Jag var rädd, men modig. Jag var ensam, men stark. Jag har rest, lärt mig och skrattat. Jag går tillbaka till flygplatsen. Jag är lugn. Jag är inte rädd längre. Jag känner rutinen. Jag hittar min gata snabbt. Jag stiger på planet och tittar en sista gång ut genom fönstret. Jag ser staden under mig. Jag vinkar tyst. Jag flyger hem. När jag kommer fram väntar min mamma på mig. Hon ler och kramar mig. Hur var det, frågar hon. Jag säger, det var underbart. Jag har sett och lärt mig mycket. Min bror ropar. Vad har du tagit med till mig? Jag skrattar och ger honom en liten Stockholm-souvenir. På kvällen sitter jag i mitt rum. Jag skriver i min dagbok. Första flyget. Första resan. Stockholm. Jag skriver. Jag vill flyga igen. Jag tänker på alla människor jag har sett. Jag tänker på ljuden, ljusen, gatorna. Jag vet, det var bara början. Jag vill uppleva mer. Men Stockholm var mitt första steg. Och det steget kommer jag aldrig att glömma. Tack för att du lyssnade. Hur var det för dig? Gillade du historien? Jag hoppas du hade roligt och kunde lära dig många nya ord och meningar. Nu är videon slut, men ditt lärande fortsätter. Lyssna gärna på historien en gång till. Pausa efter varje mening och säg meningarna högt efter. Det är viktigt, för så övar du ord som du behöver i vardagen. Ju oftare du gör detta, desto lättare blir det. Ditt uttal blir bättre, ditt tal blir mer flytande och du får mer självförtroende. Kom gärna tillbaka till denna video varje dag och öva med mig. Lyssna, säg efter, repetera. Varje gång blir du bättre. Jag lovar dig, du kommer att märka en stor skillnad snart. Tack för att du var med ända till slutet. Nu är det din tur. Skriv en kort text, ungefär 200 ord, om din första stora resa. Vart åkte du eller flög du? Vad upplevde du? Jag ser fram emot att läsa din historia. Om du gillade den här videon, ge mig en like, prenumerera på kanalen och stanna kvar, så lär vi oss tillsammans lite mer svenska varje dag. Vi ses nästa gång.